Hallå, The House Stockholm. Här befinner jag mig i The House Bangkok. Välkomna, titta er runt. Daniel och Paulina, i maj förra året så gjorde vi en insamlingsgala som vi kallar Generosity. Vi samlade in lite över 20 000. Hur har de påverkat er? Det är helt fantastiskt vad generösa ni är. Ja. Tack! Och det har också gett oss en möjlighet att börja drömma mer om vad vi kan göra i Bangkok och hur vi kan nå tonåringarna i den här staden och i vårt närområde. Och rent konkret har det nu resulterat att vi har kunnat anställt då Nakwan som brinner för det här och som kan bygga ett team omkring detta. Så det känns väldigt spännande. Går det att applicera det i samma vision i Bangkok som det går att göra i Stockholm, tycker ni? Absolut, jag tror ju att överallt människor är de samma och ungdomar speciellt. Man brottas mycket med vem är jag och vad har jag för talanger. Man börjar upptäcka olika saker i sitt liv. Och jag tror att kan vi som kyrka där vara med som medmänniskor att hjälpa dem förstå hur värdefulla de är men också förstå vilka talanger de har och utveckla det som de har. Och jag tror att ungdomar längtar efter sammanhang. Ungdomar behöver få se exempel också, att det finns hopp för att vara gift, ha ett lyckligt äktenskap, det finns hopp om att få ett bra jobb, det finns hopp om att lära sig ett nytt instrument eller lära sig nytt att baka. Ungdomar behöver det, de vill ha lite go, de vill lära sig saker. Vad är nästa steg för The House Bangkok? Just nu så jobbar vi mycket med att få tillstånd så att vi kan komma ut på skolorna. Vi har genom relationer i kyrkan så har vi öppningar bland polis och skola. Så vi är redan idag 5 skolor som vi kan besöka, men vi jobbar på att kunna nå fler. Och vi har ungefär 50-talet skolor, alltså högstadie gymnasieskolor. Inom 10 kilometer eller 15 minuter. Så att det finns ju ett enormt fält. Men kan vi vara med och nå några av dem och kan vi börja någonstans? Så det är där vi är nu. Kan vi börja gå ut på skolorna? Vi har ett team som kan gå ut med Nakwan i spetsen, knyta kontakter med både lärare och elever. Och att de lär sig att lita på den här, känner igen ansiktet på det här teamet då, och Nakwan framförallt och med resten som följer upp volontärer, så kommer det bli så fantastiskt. För att just det här att personliga, att någon kommer till min skola, ja men då vill jag komma till det här, då vill jag komma till kyrkan liksom.